Good morning. Det är den 1 juni idag. Det är inte ett moln på himlen i Älvdalen. Det är alldeles varmt för att ha den här på sig, känner jag nu. Det ska bli 27 grader varmt idag och jag ska ut och vandra fornminnesstigen i den här härliga temperaturen i skogen tillsammans med Marit. Nu sitter vi i bilen med Marit Norin som också driver Rockdale, som är kulturupplevelser och allt möjligt spännande i Älvdalen här. Och vi har precis varit uppe vid hennes fäbod och kikat, vilket helt magisk plats såklart. Det känns som att jag blir inte förvånad längre, fast jag blir ju förvånad för varje ny plats jag kommer till som är så fin. Vi är på väg till fornminnesstigen, men sen så är det någonting här som vi också ska titta på, va? Vi ska dricka lite källvatten. Okej, vi ska dricka källvatten. Här är det. Nej. Källvatten. Oj. Alltså det är så vackert allting. Okej. Oj, vad trotskt. Det är namngivningsceremonier och sådana saker vid källor. Ja. Men det var ju hedniskt. Och så kyrkan stenade ju igen källorna. Och det har man inte gjort här. Här vet man inte ens om att man gör så söderut. Nej. Man gjorde så. Det är ganska skönt. Ja, det var ju liksom där. Det var en hednisk koppling till källorna. Det var en magisk plats att ja, men, fira olika saker på. Det skulle ju bort där på 1500-1600-talet. Eller innan. Det var ju säkert 1400 som det stenades igen mycket där nere. Då börjar vi. Är du med, laxen? Okej, hur långt är det här nu då? Det är väl ett par kilometer. Två, tre. Härligt. Den går runt liksom. Ja, vi kommer ut ungefär där vi satt och fikat. Ah, okej. Okay. Ska vi följa de gula prickarna? Ja. Japp. Det är en randig sten. Längs hela vägen här har de ristat. Här i det här kalhygget finns det alltså massor av stenar. Med gamla, gamla meddelanden inristat på. En där. Och en här. Ser du här att det är ganska mycket här? Ja. Och här är det som ett, men det här ett är hus. Ja. Titta! Alltså, det är mycket här, men nu börjar det vara mycket mossa på. Man kanske skulle behöva rengöra lite, men då kanske. För det här håller ju på att försvinna. Wow. Där är ett hus. Undrar vem som Bodde där. Och här. Det måste ju vara från andra hållet då. Det är liksom. Och här. Du. Vet man hur de gjorde? Alltså knackade de med. Nej. Hur gjorde de? Det vet man väl inte så, men man. Vi får väl föreställa oss. De har karvat stenen. Hur i hela friden Oj. Eller som en björn har kommit och bara.
ristningar här är ju gjorda av just vallkullor, det vill säga kvinnor. Ja. Och en kvinnodominerad kultur på ett sätt som fäbodkulturen är. Och sådär, vilket är lite intressant i sammanhanget eftersom ingen forskning har gjort på just de här stenarna. Men på många av de gamla vikingastenarna. Just say. Det är också lite spännande med det här hur lite vi vet om den andra gudasläkten vanerna i jämförelse med asarna i den nordiska mytologin. Jag har liksom en känsla av att det hänger ihop på något spännande vis faktiskt. Nu har vi kommit tillbaka. Gått ett varv på fornminnesstigen. Och det var, precis som jag tänkte, väldigt spännande att se. Det är så hisnande på något sätt att se de här ristningarna som är så otroligt gamla. Och Marit ska kolla med länsstyrelsen om det kanske till och med finns anteckningar efter någon som har varit där och tytt runorna, dalrunorna. Jag tänker att jag ska dyka ner lite det här med dalrunor i ett annat avsnitt. För det är något jag inte vet så mycket om faktiskt. Det här är en grotta av porfyr alltså. Vågar man gå in? Det är läskigt. Jag skulle behöva lysa med någonting. Oj. Hur bor hon? Gwenna. Det är lite kallt att bo här alltså. Inte jättemysigt men det är ändå häftigt. Men ja, om man eldade kan jag tänka mig att om man eldade lite henne, men det måste bli ett väldigt rökfyllt liksom. Du får ju tänka att grottan var jättestor förut. Men hur, har den fallit ihop eller? Ja, den tryckts ihop. Skinande golv. Och sen hade hon ju en hop med jätter. Just det. Som hon har ärvt av trollen. Okej. Okay. Och den stora bergshunden låg utanför här och skällde tre skall i taget efter solens nedgång. Okej. Okay. Vem bodde där då? Har du varit inne i grottan någon gång? Nej. Gwennas grotta. Nu är vi på Rotskans hembygds.
är vi som sista station idag på väg till skylten. Skyltarnas skylt som jag demonstrativt lite grann inte har velat se. För att jag tycker att det står något så väldigt tråkigt på den skylten. Men nu efter att vi har varit och pratat lite med Lars Erik på Hembygdsgården och på Rotskans. Så fick vi ju höra att hans teori kring den 19 maj då de första i det stora oväsendet i Sverige brändes i Älvdalen 1669. Att avrättningarna skedde på flera platser under den här dagen. För att det troligtvis inte var samma bål som alla kroppar slängdes på. Enligt honom. Och det låter ju rätt logiskt med tanke på att det krävs ju ganska mycket för att bränna upp en kropp. Rent bålmässigt, tänker jag i alla fall. Och så då är det så här, då finns ju dels Mimikulle som vi hade första eventet här i Älvdalen och som jag kulade på. Men sen finns det också en plats där det står en skylt som heter, eller ja, på skylten står det häxbränningsplats, va? Och det är ju lite tråkigt eftersom det ju såklart inte var häxor som brändes. Häxa är ju ett påhittat ord av kristendomen. För vad Lars Erik då menar så var det ett bål där också. I Märbäck. Märbäck, ja. Dit är vi på väg. Mimikulles spets är där. Ah, okej. Okay. Det var lite järnvuxet så du... Där borta är den. Och den andra platsen är på andra sidan vägen alltså. Ja, det är här. Den här lådan de pratade om. Ja. Där det ska finnas kolrester då, som typ efter bålet. Det är den här gamla lådan som ligger här. Oj, okej. Där. Oj. Det är mina släktingar som bor här. Och sen finns det då en gammal källare eller något sånt där. Det var ju där de pratade om att hon hade känt så. Just det, som var synsk. Ja. Och här ser jag skylten. Här alltså vid sidan av vägen. Så står en skylt. Häxbränningsplats. År 1668 till 71. För det var ju fler... bränningar här. Men det sjukaste här är just det här att det står på en skylt som om det var häxor som brändes. Vi lever alltså med andra ord fortfarande kvar i en kristen patriarkal övertygelse om att häxor fanns och kanske finns. Det är intressant. Jag tänker att det går att hitta mer om man gräver ordentligt kring vart platserna var. För jag tror nog på det Lars-Erik sa, att det fanns flera platser under den här dagen sen det brann på. Och det här är väl en. Och Mimikulle i en. Sen var det ju fem till personer som brändes. Undrar vart deras stoff finns på luften.